Start nummer 2. Tre stycken flickor på scenen just nu. Där har vi tre tjejer. Nu tar vi en bild på de tre tjejerna och inget annat, vill ni snälla. Och där har vi alltså Annika Krokvik, Lena Granlund Stens, de är från Larsmo. Och sen har vi Eva Lotta Häggblom från Karleby. Låten med start nummer 2 heter Jag vill du ska veta vem jag är. Varsågoda. Nummer 2 således, där har vi Annika Krokvik, Lena Granlund Stens från Larsmo, Eva Lotta Häggblom från Karleby. Jag vill du ska veta vem jag är. Andra pris förstår ni, 1000 mark. Den här tjejen, det är en tjej som har skrivit den. Hon kommer ifrån Larsmo. De börjar jubla redan här. Annika Krokvik, som också var en av dem som sjöng låten tillsammans med Lena Granlund Stens och Eva Lotta Häggblom. Det är nummer 2. Jag vill du ska veta vem jag är. Varsågod. Grattis. Gratulerar. Tack ska du ha. En jättehärlig låt tyckte jag. Det var lite annorlunda. Det var lite annorlunda. Jag tror att många av mina låtar är lite annorlunda än dansbandsmusik. Ska vi krypa lite längre bak så blir det inte rundgång här i alla våra högtalare. Du är inte en sån här riktig dansbandsskriverska. Nej, jag tror inte att jag någon gång har lyckats göra en bra dansbandslåt. Jag kan ju säga att jag tror inte att jag någon gång har försökt heller. Vem vet hur det skulle bli om man skulle försöka. Härligt, ni hade ett sånt härligt sångläge på rösterna på något sätt tyckte jag. Det var lite annorlunda. Ja, tack för det. Har du skrivit många låtar? Ja, det är väl kanske 30-tal. Har haft några stora framgångar tidigare med någon sån här? Inte så här stor. Andra pris bland 110 stycken. 1000 mark och gå vidare med i alla fall. Ja, mycket tack. Grattis. Tack. Grattis. 1000 mark. Annika Krokvik från Larsmo.